say my name. Stoppar i den i stora kastrullen. Bra där. Då ska vi se. Då skulle vi ha två spatlar med CaCaO. Så där ja. Men du, det var väldigt torrt det här. Ja, men om vi tar lite flytande bovin triglycerid. Ja, det blir ungefär. Bra. Ja, du får säga stopp. Ja. Så, där hade du 200 centimeter. Ja. Bra. Jättebra. Perfekt. Men håller de på att göra något knark eller något? Men du, då har det väl bara den här sakarosen kvar va? Ja, vi måste få lite konsistens. Ja, vi tar det här. Vad ska vi göra? H22. Vi måste prata med någon. Vi går till skolsyster, vi går till elevhälsan. Okej, okay, let's do it. Do it! Det är ju precis den där färgen vi vill ut efter, eller hur? Om jag rör lite här då. Mörkare kanske. Så. Du, vad skulle vi göra sen? Kom igen. Värm till 120 grader. Och, ja, hur länge då? Ett par 300 sekunder. Du är ju så noga. Ja, det är noga det här. Det ska bli riktigt bra. Ja, bli bra kvalla. Ja, ja. Mm. Men du, hur ser det här ut? Det var ju väldigt konstigt. Ja, det här såg inte bra ut. Det ser ju alldeles blått ut. Nej, det där kan vi nog inte sälja. Nej, det här kan vi inte sälja. Hur går det för er? Hur går det här borta då? Bra. Ja. Ja, det är inte riktigt klart än det där heller. Nej, det var så det här. Tur att vi inte behövde skriva en rapport på det här, hörru du. Det här gick inte bra. Nej, och inga elever. Ja, men jag tror vi tar jullov. Vi packar ihop och tar jullov.